Hej och hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av skräckpodden Vargtimmen. Med mig Thomas. Och med mig Lars. Idag ska vi prata om film från Hongkong. Mm. Då är det skräckfilm vi pratar om. Är du säker? Ja, men jag... Ja, nej, det är jag ju inte. Nej. <laughs> nej, men jag tänker, Hongkong är ju kända för sin Hongkong-action, kanske framförallt. allt. Nu säger jag detta som icke-initierad direkt. Mm. Men nu har Nu har vi valt ut filmer som jag i alla fall har tänkt tydligt lutar in i skräckfilmsgenren i alla fall. Mm. Du har gjort ditt bästa för att eh, googla Hongkong. 1980s horror. Ja, ungefär så kan man säga. Det är lite mer slumpmässigt än så faktiskt. Ja. Jag så här. Det var en film framförallt som jag såg någon skrev någonting om. Så såg jag ett omslag och så tänkte jag fan det här vore ju kul att titta på. Mm. Och sen så ja, via IMDB och så vidare så har jag i princip gått på omslag och titlar och. Betygen visst, men sen visade det sig att det är så få som har röstat så jag tror att de inte riktigt är giltiga. Nej, jag tror att det här blir vårt mest obskyra avsnitt by far. Det kan hända och det är du som har kurerat innehållet idag. Jag Det ska du ha cred för. Och jag har nog sällan haft lika jämn kul under förberedelserna. Det har Nej. varit väldigt härligt rakt igenom. Även om jag inte har tyckt lika mycket om allt. Nej, men jag tänker bara så här i kontrast till mer pretentiösa filmer. Så vi pratade om sist, till exempel Moloch och Män och att vi ofta hamnar i det där lite mer rodda. Det känns så befriande och härligt att titta på de här Hongkong-action-skräckfilmerna från tidigt 80-tal. Och det är inget Netflix-piss så långt ögat kan nå. Nej. Utan här är det någon som har suttit och klippt med ett hjul man lägger pekfingret på. Blir det inte perfekt, då skiter man i det, för det ska vara klart redan fyra. Då mm. hämtar man på dagis i kolon. Ja, ha, det här blir kul tror jag. Det kommer det bli. Vi ja. kan också bara lägga upp formen för kvällens avsnitt. Och det är så då att vi ska prata om fyra filmer totalt. Två stycken i ordinarie avsnitt och sen så ytterligare två då för våra fantastiska patrons. Och eh, ingångsperspektivet är ganska löst och ledigt. Mm. Vi har inga speciella akademiska anspråk. Eller det här ska ingen särskild stans. Utan vi vill väl mest eh, försöka sprida vår stora inspiration. Efter att ha konfronterats med BeWitched från 1981. Human Lanterns från 1982. Ordinarie avsnitt. Och sen i Patreon så pratar vi om vad? Då pratar vi om Seeding of a Ghost från 1983. Och The Boxer's Omen från samma år. Och då kan vi notera att The Boxer's Omen är en lös och ledig uppföljare på den här BeWitched. Från 1981. Och det är den enda filmen som inte är producerad av The Shaw Brothers. Som folk kanske har hört talas om. Mm. Det var väl de som fick igång den här vågen av Hong Kong film på sin 60-tal. Och som blommade ut ordentligt där runt 80 då. Och det var väl att de fick igång alltså, en affärsmodell som funkade. Så man kunde massproducera film mer eller mindre med egna studios och sådär. Vet du mer. Ja, men Det är ungefär det jag vet bara. Ja. Det är det som jag tycker jag har hört, det kanske kommer från filmvetenskapen och sådär. Mm. Jag pluggade det för länge sedan. Men The Shaw Brothers var de som fick snurr på Hongkongs filmindustri helt enkelt och satte dem på kartan. Jag tänkte på det du var inne på nyss där att det är inte klart till fyra så det får gå ut ändå. För det ska bli en ny film. Mm. Alltså sakfel där, de satt och jobbade till nio på kvällen. Så kan Sen hämtar de på dagis i gick <laughs> Vi har pratat om det förut, görs det väldigt mycket film så blir vissa bra. Jag tänker att det kanske är det som är affärsmodellen också. Ja. Massproducerade film, kör på, vi har team som jobbar, vi har egna studios. Och jag tänker att det är talande för ungefär, ja men det kanske är 75% av alla filmer som gjordes på den tiden, är typ Shaw Brothers. Mm. Nu slumpar det sig så här idag men, mm. ja. Vi kan ju nämna också att när de här filmerna gjordes, då var alltså Hongkong en sorts brittisk koloni. Bland många andra brittiska kolonier av olika typ och grad i hela världen. Och det var 1997 som Hongkong återgick till Kina. Och därmed blev allt mer kinesiskt. Vilket då har fortsatt som en glidande process under de senaste 25 åren. Hongkong är fortfarande ganska annorlunda jämfört med fastlandskina. Men alltså i mitten av 80-talet så var det väldigt, väldigt olikt fastlands-Kina. Mm. Och det var mer någon sorts eh, marknadskapitalistisk prövozon för olika grejer. Alltifrån liksom sexturism till tillverkning av miniräknare. Och eh, hur kom det sig att Hongkong råkade bli brittiskt och varför upphörde det just 1997? Jo, 1847 så eh, ingick Kina och eh, det brittiska imperiet någon sorts eh, temporärt avtal. Att eh, ja, ni får vara här och eh, ni får handla här hur mycket ni vill och på, på vilka sätt ni än vill i eh, 150 år från idag. Alltså det var, det var någon kortvarig militär konflikt som löstes på det här sättet. Mm. Och sen var alltså... England på plats i Hongkong med brittisk administration och så vidare under den engelska drottningen. Eh, från 1847 till 1997. Men eh, engelska är alltså än idag ett officiellt språk i Hongkong och eh, det är en eh, mycket mer västerländsk stad än någon annan asiatisk storstad. Mm. Men tillhör alltså per idag Kina. Mm. Och jag tycker man kan se det lite i de här filmerna också, att det finns en så här västvänlighet i dem också. Eller de inspireras i alla fall av västerländsk kultur och så där, ja. i kanske större utsträckning än vissa de film från Asien på den tiden. Ja, och eh, hongkong är ju i allmänhet lättare för oss att begripa mm. än film från andra asiatiska länder, Japan inräknat. Så det finns en större likhet med europeisk kultur. Mm. Och där finns det skärmen också, för det är uppblandat då med den inhemska kulturen och det djupt kinesiska som också det finns spår av mm. gör ju en härlig blandning. Mm. Vi gör väl så att vi dyker ner i det här ordentligt. Nu dyker vi. Vältingen. Då ska vi prata om filmen 'Bewitched' från 1981. Och det är en film som handlar om en polis som undersöker ett märkligt fall med en far som har mördat sin dotter. Och den här mannen menar på att han har blivit utsatt för en förbannelse. Och ber polisen undersöka det här fallet. Liksom, i, i, utifrån det perspektivet, att det är en förbannelse. Som har drabbat pappan. Den här förbannelsen tar sedan polisen över och drabbas själv av. Och tvingas ta hjälp av en god munk. Som i sin tur ska kämpa mot en svartmagiker som håller på att kasta de här förbannelserna. Det är den bästa intrigen jag någonsin har hört talas om. Oh, ja. Den omsätts då med mindre tydlighet än vad du nu höll dig till. <laughs> jag hoppas det. Är på ja, ja. ja, ja det, och det, det här får man ju... Det är en efterhandskonstruktion det här, att jag kan beskriva den eh, plotten helt enkelt. Mm. För att så tydligt känns det inte när man tittar på den. Nej, men jag kan väl börja med att säga att det här är nog bland det coolaste jag någonsin har sett. Mm. Det, den här filmen är så jävla cool, så liknar jag ingenting. <laughs> och jag, jag förstår inte varför ingen i vår närhet eller vår periferi överhuvudtaget har nämnt den här filmen under 30 plus års grävande efter fräcka skräckfilmer. Det här, den här är ju som liksom klippt och skuren för framförallt mig. Jag älskar det. Ja, mm. ja men berätta gärna lite mer om eh, vad det är som, som kittlar. Mm. Det är ju då en eh, väldigt rik, välregisserad och välklippt berättelse om krocken mellan det moderna och det urbana och det traditionella och rurala. Och Det spelar inte så stor roll att det råkar vara Hongkong. Utan, eh, nu, nu är det mer en, en lycklig slump eftersom Hongkong är ett coolt ställe som det är. Mm. Och sen får man det här perspektivet då. Och eh, man kan ju som vanligt göra en lat jämförelse med True Detective. Det är någonting jag kommer på på uppstuds. Så att, ja, men det är ungefär samma grej här. Lite polisarbete, lite mysterier och så leder det bara rakt åt helvete utan att någon fattar vad som hände egentligen. Och sen är det full fräs. Precis, jag pratade om någon slags underliggande tematik och sådär. Men vi har ju också det här. Grova övervåldet mot barn i filmens första fem minuter. Det är det du alltså, gillar? Ja, men på sätt och vis gör jag det faktiskt, det, om man säger så. Men alltså det, man lägger ribban väldigt högt. Expositionen är ju tio av tio. Ja, alltså Inga det enda de något som jag skulle anmärka på kanske i, i hur berättelsen utspelar sig. Det är ju att man inte först förstår att det är en tillbakablick man tittar på som håller på ganska länge. Mm. Om hur den här förbannelsen kom till från första början. Mm. Har man läst om den här filmen på till exempel IMDB innan man ser den, då tror man att man följer polisen typ. Ja. Tänkte jag. Ja. Eller om han också råkar vara polis. Det är otydligt. Mm. Mm. Men sen blir det, aha, mm. det var det som hände då, nu tar polisen över. Ja. Så hela akt ett är typ en lång tillbakablick och sen börjar den här intrigen som den här filmen egentligen handlar om. Ja, det kan man ju säga. Något sånt. Mm. På den vägen i alla fall så är ju estetiken absolut top-notch. Ja, men det får man säga. Förtexterna med bara svart ruta och så vita sådana kantoneska tecken. Och den musiken och de bilderna som sen kommer i ganska rapp sekvens när det väl börjar röra på sig. Det är otroligt. Det är det verkligen. Jag tänkte på också i förlängningen lite så här mm. att man får den här känslan av en lite stökig produktion. Ja. Och det finns, kanske inte just det är med de här nästan dokumentära bilderna. Alltså miljöbilderna, det är bara någon som gått runt i någon turistzon någonstans och tjuvfilmat. Så är det. Det är inte statister som vet om att de är statister i alla fall. Nej. Men det är det, men sen de här inzoomningarna till pianotoner, ja. så här reveals med så här, Typ handhållen kamera, inzoomning, kanske alltså. hamnar lite snett så. Ja, exakt, man justerar <här> till halvmetern. Och det förstärker nästan pianotonens eh, svaj sådär. Att eh, tjonga till på något sätt. Så. Inspelat på rullband med sliten utrustning. Ja, etc. exakt. Sen är ju rekvisitan här, den är också någonting alldeles speciellt. Det är så mycket grejer att titta på. Och i var varannan scen så är det ju... Ja, men det, det är mycket rökelser och små figuriner och eh, coola huggstickvapen som ligger utlagda. Så här blodiga, leriga fingertoppar. Ja, men det, det slog mig som kanske det enskilt mest så här, positiva. Det är kanske framförallt det här visuella då. Men det jag kallar för mysticismen. Mm. I brist på bättre ord. Mm. Men det är en jävligt märklig blandning här av... Alltså det är mycket buddhism Ja, Men det är tydliga voodoo-inslag. Och de här alltså, lokala sägner och sånt får man känslan av i alla fall. Och ritualer och dödskallar och precis det som du är inne på. Mm. Det, är, det är minst sagt rikt. Och jag tror att man har plockat verkligen best of the best av eh, alltså den här eh, eh, sydostasiatiska andligheten. Att det, det är lite av varje, men man ska nog vara ganska klart för sig att det är inte någon speciell religion som representeras här som man kan ta för sant att ja, men det, det är så det går till här. Nej, och det är också, för det är så märkligt för att det är mycket, det skickas ut då de här olika förbannelserna mm. fram och tillbaka kan man säga, eller framförallt då från den här svartmagiken. Mm. Då är det ju massa ritualer och de förklaras ganska tydligt och det kommer upp en sån här liten rubrik så här där det står vilken förbannelse som är på gång att hända nu så där. Det är en liten vignett. och då kan det stå saker som, ta några godbitar, The coffin spell. Mm. The... Vad heter den? The lemon spell. Just det. The flying spell. The demon child. Ja, just det. Det är någonting med kluven skalle också. Jag kommer inte ihåg vad det var på engelska riktigt. Men... Är det inte typ the split skull? Jo, väl. Ah. Och som ni hör då, du tänker jag så här... The, the coffin spell och skall och allt det här. Det låter ju rimligt. Men sen kommer ju då det här. The lemon spell. Mm. Och att de är så öppna med att förklara vad som faktiskt händer. Mm. Och att det gör, så gör att man får en känsla av att ja, men det där står nog skrivet någonstans. Att det finns någon lokal uppfattning om att det där, så där kunde det gå till eller sådär. Mm. Får man känslan av alltså. Ja, och det kan ju vara en väldigt lyckad illusion. Ja. Men när man tittar så väljer man ju att se på det som att ja, men det här är ett dokumentärt inslag. För det finns ju dels, alltså det här, väldigt eh, specifika innehållet. Ja, men du ska måttla de här grejerna alltså så elda det liksom med, med fingrarna över en grön låga eller vad det nu kan vara. Mm. Alltså, väldigt specifikt. Och sen eh, så har vi också den här eh, dokumentärliknande formen. Alltså med vignetter eller rubriker som du sa. Och att det nästan är som att eh, filmen rör sig i kapitel mm. där sakinnehållet styr. Inte berättelsen. Nej, men precis. För vi brukar säga det då att den här polisen som undersöker om det här är en förbannelse själv drabbas av förbannelsen. Mm. Så då är det alltså en svart magiker som på instruktion av en sur tjej, mm. <laughs> det är det ju från början då så att säga. Säg det är mycket till... sura tjejer i de filmerna. Ja, men det är det. Mycket sura killar också. Ja, de slåss. Mm, de borde göra slut. Ja, mm. verkligen. Men då är det en svartmagiker då som sitter och skickar ut alla de här besvärjelserna på polisen. Mm. Så det är liksom en del av filmen är att han drabbas av olika förbannelser. Han lider kort sagt. Och parallellt med det så är det ju någon kamp på distans då mellan en munk han har bett om hjälp. Den här polisen. Du måste hjälpa mig mot den här svartmagiken. Okej, okay, säger munken. Och tar upp fajten. Så de sitter i varsitt tempel eller vad man ska säga. Och fightas mer eller mindre. Mm. Det är på distans. Ja, det är modernt. Ja, det kan man säga. Och den här gode munken har givetvis orangea kläder. Ja, men han är ju buddhist. Så ja, det smäller om det. och den som har rest runt i Sydostasien känner igen den här killen. Alltså kanske inte specifikt han då, men hans kläder. Mm. Det är så han ser ut. Och den här undermarken han ser ju snarare ut som eh, alla de onda i Big Trouble in Little China. Alltså svarta kläder, rött pannband. Mm. Inga konstigheter, det är så det ser ut. Så det är väldigt tydliga typer. Är. Ja, men exakt. För det tyckte jag, man tittar på det och dels kan man prata om att det är väldigt kulturspecifikt och sådär och lokalt och sådär. Men sen när man lyfter man blicken lite och tittar på estetiken kring vad som, liksom våran uppfattning av besvärjelser och svart magi och sånt. Så är det ju i stort sett samma bild mm. som vi har här med, alltså det, det är de äckliga grejerna, det är spindlar och fladdermöss och inälvor. Det är den typen av grejer som man tar hjälp av för att skicka över besvärjelser och man gör det på distans. Och du har en svart magiker som är svartklädd i ett mörkt rum och så vidare. Alltså det är väldigt mycket som också... Det är den blandningen som är så härlig att titta på tycker jag. För att du fattar ju precis vad det är frågan om. Och så är det liksom är det en lokal knorr. Ja men det är ju eh, populärkulturens eh, trollerilåda med mm. extra allt. Och eh, jag tror att det här talar så starkt till oss för att det är... Eller inte för att det är från Hongkong, utan det är bara en bonus. Men eftersom det är från Hongkong så är det ganska likt sånt som vi är vana vid. Alltså de omsätter någon sorts västerländsk okkultism bara via omvägen. Så här, ja. Djungelkina och sen tillbaka. Så blir det lite främmande, men i första hand väldigt bekant. Mm. Och ett mischmasch är det, det man tänker. Ja. Sen så tror jag att en aspekt av det också är att så här ser bilden av svart magi ut. Det är en ganska generell bild i olika kulturer och sådär. Mm. Sen så slog det mig här att eh, de åker till Thailand. Ja. Och nu har, det här var den första filmen jag såg. Liksom, jag har sett den i den ordning vi ska prata om den. Ja. Och min enda bild av Hongkong-actionskräck sen tidigare var ju när vi gjorde avsnittet Vårt sjuårskalas. Ja. Och då tittade vi på en film som hette The Seventh Curse. Mm. Och då åker de också till Thailand. Självklart. Ja, men jag berättar mer om det i så fall. För jag, då tänkte jag så här, vad är, vad är Hongkongs bild av Thailand? Är det där de här primitiva idéerna finns? Eller varför mm. väljer man att förlägga handling där? Eller varför är det där de här... För det är där svartmagen kan finnas, om jag förstår rätt. Och även den buddhistiska munken är ju där. Ja, så ser jag om jag kan reda ut det. Alltså, Thailand är ju det enda landet i den här regionen som aldrig blev koloniserat. Så Thailand, det betraktas nog av grannländerna som eh, alltså mer ursprungligt, mer individuellt. Eh, en kultur med en högre integritet än till exempel den kantonesiska i Hongkong. Den blev koloniserad och, och firad så det bara rök om det. Så där har vi en grej. Sen tror jag också att eh, Hongkong och Thailand, trots detta, alltså de två länderna är ganska lika varandra. Så det finns inte någon eh, dominant eh, muslimsk kultur till exempel. Vilket det gör i eh, Malaysia och Indonesien. Eh, så jag tror att de, de två länderna har en sorts eh, brödraförhållande, det här ganska liberala, buddhistiska grundinställningen till saker och ting. Ja, för jag tänkte, min tanke var att det var faktiskt något exploaterande sådär. Men ja, men fick... det, det är det ju är fråga om. Ja att, det, ja, att det är en ekonomisk lösning också. Ja, men sen tror jag också att det, det, det är lätt att få arbetsvisum och, och filma i Thailand mm. 1981. Det är inga problem. Det Nej. kom förbi bara. Ja. Mm. Och just exploatering och sådär, det kan man väl nämna att många av de här filmerna har ju den vibben generellt över sig att det är någon slags... Det är någon form av exploitation-film vi pratar om. Ja. Det, det får man lite grann hacka i sig. Och mm. det är ingen idé att sitta och knorra om det tror jag. För, för då får man inte så mycket annat sagt. Nej, nej, nej. Men alltså det är nästa, jag menar, vi pratar om dem i finare ordalag så så. Att säga. Mm. Alltså jag menar inte det som nedsättande egentligen. så Utan bara att ja, men det, det, det säger också någonting om filmernas mm. innehåll. Det är en del naket och sådär som vi säkert kommer in på. Ja, det är mycket naket. Ja. Det är, alltså Hongkong idag och Hongkong på 80-talet är ju väldigt olika mm. länder. Hongkong på 80-talet var väl snarare att jämföra med, eh, Manila säger, Manilla i Filippinerna eller kanske eh, Bangkok eller någon av de större turistorterna i Thailand. Så väldigt liberalt. Mm. Och, och eh, före västvärlden i fråga om syn på sex och, och vad man kan unna sig som turist och så vidare. Ja. Ska jag läsa lite högt för dig? Ja, gärna. Jag gör ju gärna det. Mm. Det finns en engelsk musikjournalist och sedermera författare som var stor i början av 2000-talet som hette Tony Parsons. Han dök upp i bakhasorna på Nick Hornby med några böcker som på svenska heter något i stil med Man och pojke. Känner ni igen det? Lite grann ja, ja. och namnet framförallt. Ja. Men han var punkare på 70-talet och sen så skrev han om musik hela 70 talet och sen så började han skriva om allt möjligt. Och sen blir han romanförfattare. Eh, jag har här framför mig en eh, artikel av honom som heter Hongkong, sex, lögner och affärer. Och den är publicerad i eh, tidningen Arena sommaren 1990. Mm. Det här är alltså post den tiden vi pratar om, men strax före det att Kina tog över Hongkong. Det låter så här, håll i hatten nu. Ja det gör jag. Sexturism må vara moraliskt förkastligt. Men det går inte att förneka att det är ett fantastiskt sätt att träffa tjejer. Nej. Nej, jag håller i hatten bara. I Fjärran Östen konfronteras den främmande djävulen med den livskraftiga myten om den orientaliska kvinnan. Det går helt enkelt inte att komma undan dem här ute. Det första mötet med Fjärran Östen är överväldigande i vilket fall som helst. Inget i Europa eller Nordamerika kan förbereda besökaren för denna attack mot hans sinnen. Och inget är mer överväldigande än kvinnornas skönhet. Guailo, det vita spöket, den främmande djävulen och den orientaliska kvinnan har länge varit ett par. Den orientaliska kvinnan är en av den västerländska mannens populäraste privata fantasier. Han är öppen. Ja, på ett sätt som vore otänkbart idag. Ja, verkligen. Och i den här stilen fortsätter det ina texten och han sörjer då helt öppet det faktum att Hongkong ska bli självständigt och en del av fastlandskina igen. Och eh, den här koloniala pärlan, den är förlorad. Dagarna är räknade, nu är det bara sju år kvar. Mm. Och det här hade man blivit kölhalad om man hade försökt uttrycka idag. Men för ja, 30-35 år sedan så, så lät det så här i England. Även bland de balla musikjournalisterna. Ja. Hongkong, fan också. Snart har vi det inte längre. Träffa tjejer. Exakt. Ja. Jag är gwailo, ni, ni kan inte räkna med mig. <laughs> Jag är här på permis. Mörkt. Ja. Tillbaka till filmen Bewitched. Ja. Jag tänker vi rundar av den. Det kan vi göra. Vill du säga någonting om någonting du inte älskar med den här filmen? För jag har en grej som jag ändå vänder på så att det blir att jag älskar det. Ja, nej, men jag kan nästan avstå från att säga någonting om det. Jag, jag tittar på den och har, liksom, här håller jag fortfarande på att peila in hur berättartekniken kan se ut och strukturen på filmen och så här. Och mm. jag hade lite svårt ibland och bara, vad fan. Mm. Jag har investerat <laughs> känsla och tid på någonting som jag trodde var någonting annat än vad det var och så där. Mm. Men... Eh, det är ju superrörigt. Men vi går till Magnus övling. Man behöver inte förstå allt. Nej. Och, och i den, här, den här filmen är en estetisk, alltså det är en kick. Ja men exakt, exakt. Ja. Det ska vi vara väldigt tydliga med. Ja. Det finns ju ett Mondo-inslag här. Och du var lite grann inne på det. Det här att flyga över till Pattaya och, och gå och liksom smygfilma med en kamera i handväskan. Folk som inte känner till det och så vidare. Man har ju gjort mer med den här Mondo-estetiken här och det är ju bland annat att framställa de här svartmagiska ritualerna som någonting ja, väldigt mörkt, våldsamt och äckligt. Och eftersom man kan och eftersom man jobbar inom en eh, kultur då, den kantonesiska, som har väldigt lite tålamod med eh, alltså allt liv förutom mänskligt liv. Och ibland även ja. mänskligt liv och så vidare. Ja. Det, läcker över. det läcker över. Så finns det en del avfilmningar av rena slaktprocesser. Det är någon som skär huvudet av en höna. Det är någon som snittar upp en orm längs långsidan och klämmer ut en liten körtel och sådär. Och Det är ju väldigt äckligt ja. och det är någonting som jag inte behöver se. Och Eftersom filmen kom från Hongkong så är jag helt säker på att det här är. de har fått tag i ett sånt här djur och så har de gjort det. Det är ju något som händer på eh, gatan i Hongkong, alltså hundratusen gånger dagligen. Man tar livet av ett djur och sen lägger man det i stekpannan. Men här är det ju för en gångs skull lite rimligt. Och det är av två anledningar. Det första är det jag nämnde, att det här är en vanlig dag på Hongkongs gator. Skär upp en orm. Det gör man. Yeah. Det ska ätas. Men för det andra och mer intressant för oss, det är att det här faktiskt behövs för att visa den här hänsynslösheten som äkta häxeri rimligtvis går ut på. Alltså, det finns ett ändamål och så finns det medel som är jäkligt krångliga, men det måste göras på det här sättet, för annars blir det inte rätt. Behöver man körteln från en grön orm? Ja, men då ska den där körteln fram. Mm. Och det kan vara bråttom, fingrarna är kladdiga och så där. Så för enda gången i min eh, brokarkarriär som skräckfilmstittare så accepterar jag det här äckliga mondo och ser det som en nödvändig del av filmens estetik. Mm. Och det kan också vara en eftergift för att resten är så jävla bra, så även det här blir acceptabelt. Ja, och jag tror också att det skildras lite annorlunda mot de här, alltså den typen av mondo som vi har sett i till exempel Cannibal Ferrox eller Cannibal Holocaust och andra. Mm. Den, den typen av filmer där man vältras i det på ett annat sätt. Ja. Det är lite mer som du säger, här är, här är ett medel som ska till för att uppnå någonting annat. Mm. Eh, och, och alltså man vältras inte i det på samma sätt, det bara görs. Och skildringen är inte ett ändamål. Nej, precis. Det är det ju alltid i annan mondo Ja, exakt. Och jag tror att det gör att det känns... Lite mindre sunkigt. Ja. Eller, ja, sunkigt känns det verkligen tycker jag i och för sig. Men, ja, men så... lite mindre onödigt. Ja, kanske. Ja, precis. Och sen så tänker jag också att det här behövs för att inte allt det här klabbandet vid olika altare. För att det inte ska bli allt för eteriskt och new age Så behövs det lite fysisk hänsynslöshet. Jag laborerar med onskar Och mörka krafter. Men, och det gör de ju tydligt och bra. Det är ja, anmärkningsvärt. Ja, det är ju supertydligt. Jag. Ja, för det är ju, alltså, man mår ju lite, lite illa också. Bitvis ja, i filmen. ja, men det tror jag man gör mm. om man håller på med äkta häxeri. Ja, det det finns klart. inga vägar runt det. Nej, men den här, det ska ätas också en massa konstiga grejer. Mm. Ja, Så, ja, men det, det, det gör man ju i Hongkong, alltså på tal om en vanlig dag, dag på gatan i Hongkong. Mm, de äter ät. ju allt på fyra ben förutom bordet. Men kastrullen där i... Den äter de också. Där, nej, men där det ligger foster och inne eller vad sån här skit han gräver runt. Ja, det, det är kanske inte en vanlig dag. Nej, det, är... det är mer runt nyår. Ja, precis. Mm. Eh, låt oss återkomma till precis det du sa i vårt definitivt 50 spänn-del. Vad blir det? Oj, det är ingen aning. Det är det typ? Sju eller åtta tror jag. Oj. Det kan vara sju Ja. Om tre veckor. Det ska måttlas foster. Det är allt som behöver vara känt. Ja, men det finns väl bara en film där det gör sig. Ja. Mer om det ändå. Eh, vi lämnar bewitched, tror jag. Eller något vi ska säga, sammanfattningsvis? Jag känner att det har varit högt tempo här. Vi har båda bubblat av inspiration. Och vi vill att du också ska få möjlighet att bubbla av inspiration i den senare filmen. Det finns eh, löst copyrightskydd på den här titeln. Så det är bara att börja googla. Så är det. Ja. Jag tycker vi har fått fram poängerna med att det är en visuell fullträff och det är där man ska, det är där man ska njuta. Mm. Audiovisuell. Mm. Lika det finns med Taverneska incantation. Det ska man nog vara beredd på. <laughs> Vi hoppar raskt över till Human Lanterns från 1982. Mm. Det här är en film som handlar om två kung-fu-mästare. Som en lampmakare. Kör en kil emellan. För att hämnas en oförrätt i det förflutna. Fattar du den intryckpoängen? Eller var tvungen att läsa på internet? Eh, ja, nu vet jag inte riktigt. Men jag har nog läst mig till en del av det. Det, brukar jag liksom... det behöver man ju nästan göra. Mm. Men alltså, här tycker jag, vi, här, är, här upplevde jag att det kändes som att det fanns ett, en mer klassiskt betingad berättelse. Ja, någonting lite, lite Shakespeare typ. Det Kan också göra med att de glider runt i så här medeltida eh, riddarkläder. Det här är någon slags kostymdrama ja. Ja, det är det här som är kostymdrama. Ja. Mm. Och eh, action-skräck då naturligtvis. Ja. Och till skillnad från eh, de övriga filmerna vi pratar om idag så är inte den här lika öppet kvinnofientlig. Utan här finns det faktiskt kvinnliga karaktärer med repliker som kanske inte pratar med varandra om något annat än de manliga huvudpersonerna. Men som i alla fall pratar enligt manus. Och det är ja. en stor skillnad. För de andra är, det är så jäkla missynt. Ja. Och det kommer vi säkert komma in på ytterligare sen i Patreon-avdelningen. Ja, det, här det kan men, vi nog lita på ja, men, och det kan vi väl bara skicka tillbaka lite grann till förra filmen vi pratade om, The Witched. Mm. Det gäller även där. Ja. Men som vanligt så har man inte mycket för att sitta och anmärka på det 40 år senare. För det är verkligen vad det är. Ja. Ska man titta på Actionskräck från Hongkong, ja men då får man pilla i sig det där också. Ungefär som att titta på amerikanska slashers från den här tiden. Ja, då, då, då kommer det visas tuttar. Så här, ni, ni kan låtsas så mycket ni vill att ni inte vill se det. Men det är en del av paketet. Mm. Ja. Men jag, menar, och jag tycker det kan vara intressant att lyfta här också bara för att i motsats till till exempel indonesisk skräckfilm, mm. där våldet är på samma nivå kan man väl säga, mm. den här respektlösheten mot mänskligt liv och sådär. Mm. Alltid. Ja. Mm. Men där är det ju prick 06. Nej, men då, då åker de i fängelse. Ja, ja men, exakt. Det är men, många, och... ja. Ja, ribban ligger högt helt enkelt. Mm. Det är upp, här, här kan vad som helst hända. Mm. Och det, ibland kan ju tuttar eh, symbolisera det också. Mm. Mm. Gjorde jag mig förstådd nu? Nice save, säger jag. Ja, kanske. Men, det här är alltså ett kostymdrama. Och vi känner igen den här typen av film. Alltså, alla som lyssnar nu har sett någon sån här film någon gång. Och det är alltså... Eh, Crouching Tiger, Hidden Dragon, Hero, House of Flying Daggers. Det är alltså den här genren som kallas för Wuxia. Som är kinesisk samurajfilm. Mm. För att uttrycka sig så alla fattar. Det, och det här är en sån. Human Lanterns. Bara det att det är också är lite skräck. Ja, det är det ju, får man säga. Berätta gärna mer. Ja, nej, men det, och det ligger ju i titeln här då lite grann. Att eh, den här lyktmakaren. Eh, som hämnas genom att eh, han, han, han tar de här kung-fu-mästarnas tjejer i princip. Mm. Eller vad det nu är. Konkubiner och fruar. Han ja, Han tar ju dem och skinnflår dem och gör lampor av deras skinn. Först flörtar dem. Ja. <laughs> Det är ju värre. Och vi kan komma till varför det är värre snart. Ja. Nej men det, det tänkte jag att det var ju grovt eh, ändå. Det han eh, som utspelar sig i hans källare där. Ja. När han ska bygga grejer. Jag tänkte på den där lammen tystnar. Ja, just det. Ta, ta tjejer, ta deras skinn, bygg något med det. Medan de lever? Ja, det får man göra. Ja. Och eh, det här ser då inte hundra procent realistiskt ut. Men det är så sadistiskt avbildat så att det kryper skinnet snarare på den nivån. Mm, ja, men också de här hjälpmedlen han har och nere och verktygen. och... Mm. Det, det kommer ju från det kantoneska köket. Alltså <laughs> det det, det, kök, där, det ja. där behövs om man ska pilla upp en äkta sån dimsun. Ja. Jag var missförstod det för så här, tortyrredskap och mm, sånt. Nej, Djuren ska gärna leva under tillagning. Alltså. Ja, ja, ja. mm. Ännu en dag på Hongkongs gator och torg. Ehm, nej, men vad, vad tycker du om den här? Är, är, är det här en lika stark fullträff som bewitched? Men jag tycker nog det. Du tycker nog det, det? Ja, faktiskt. Mm. Jag tyckte om, alltså jag, den var så bedårande fin. Mm. Alltså om Bewitched ser tuff ut och är en visuell fullträff på det sättet så är det här en visuell fullträff på ett mer vackert sätt. Ja, det är jävligt snyggt. Ja, och det är nästan förvånande för här kommer en film som ser otroligt påkostad ut mm. och alltså varenda miljöbild är helt otrolig och varenda kostym är helt otrolig och sådär. Mm. Och även då att eh, det är tuffa fighting-scener och sådär. Och skräckinslagen tycker jag är behaglig. man ska säga. Den här lyktmakaren, han klär ut sig till något freak. Med någon slags dödskallemask. Och han rör sig så felaktigt så att det blir liksom nästan läskigt på riktigt. Han ser för jävligt ut. Ja. Och jag satt och funderade på, vad är det jag känner igen den här känslan från? Ja. Jag kom inte riktigt fram till någonting. Men det är liksom lite Indiana Jones Temple of Doom. Mm. Alltså det här. Alltså masker, som man ser är masker men det ser äckligt ut ändå. Och sen är det lite Big trouble in Little China. Det där långa vita skägget och så någon som ser både död levande ut samtidigt. Och sen är det något mer som jag inte får fatta i riktigt. Men det är något med hans rörelsemönster. Ja. Det är väl lite, lite uppspeedat. Men sen är han, är han ju väldigt, väldigt, alltså den som spelar den här figuren då är väldigt akrobatisk. Ja men det är en stuntman som har gått gymnastik sen han har fyllde två Ett, liksom. Ja bara. verkligen. Jo, och det syns ju. Och det blir, det blir olustigt mellan varven. Mm. Han hoppar omkring och liksom larvar sig på ett nästan perverst sätt. Mm. Ja, innan han då fångar dem och skinnflår dem. Så att det... Ja, och det är där du verkligen tycker att det här är någonting? Ja, nej, men alltså dels är insatsen är hög och sen så tycker jag om att det är det här klassiska berättandet som jag ändå upplever att det är. Eh, tillsammans med de här fighting-scenerna som är otroliga. Eh, och sen... Sen är den här filmen då i egenskap av kostymdrama också lite för pratig. Mm. Alltså den är i mycket större utsträckning dialogdriven. Och är det någonting man klarar sig utan när det kommer till Hongkong-action-skräck från tidigt 80-tal mm. så är det dialog. Framförallt om den är på mandarin, ja. som det råkar vara här. Alltså standard-kinesiska, sånt man snackar i, i fastlandskina. Mm. Det är inte kantonesiska, sånt man alltid hör i till exempel sån typisk Hongkong-action. Men ja, hör du det? Ja, oja. Oh Gör ja. ja, inte du det? Nej, fan. Nej, Som så ska jag lite mer... Ja, exakt. Medan kantonesiska jag lite mer gnällig. Mm. <tjö> mm, mm, mm. Lite mer likt thailändska. Okej. Okay. Uh. Så och så är det lite, lite olika konsonantljud och sådär, vi behöver inte fördjupa oss. Men, men jag sitter ju och får lite dålig smak i munnen av att höra alltså standard kinesiska. Jag, jag gillar inte Kina så mycket. Nej, men jag tror att folk har märkt det nu också. Du har varit ute på nästan tunn is här känner jag nu med dina... Ja, men det, tänker, det, det kan vara okej. Okay. Jag älskar ju den kantonesiska kulturen. Alltså, så menar, så det, jag det kinesiska det. köket tror jag att du säger. <laughs> Ja, nej, men jag, jag, är ju, jag beundrar ju alltså, många av de asiatiska kulturerna, det, mm. det är väl helt uppenbart. Och stor respekt för den delen av världen och så vidare. Men fastän kina ja, det, det är lite för mycket så um, kommunistisk uh, antimänsklighet för min smak. Mm. Och, och jag har så lite svårt att bortse från det, även om den kinesiska filmkulturen alltså, i perioder har varit väldigt livskraftig och sådär. Så, där. så ja, det är någonting med det språket som bara gör mig på dåligt humör. Ja, men det köper jag. Ja. Men hur, hur tror du det kommer sig att det är så här då? För det, jag tror att det är en Shaw brothers produktion och det är ju som sagt det är en Hongkong-produktion. Är det för att det visar den historiska aspekten av detta då? Ja, det tror jag är en grej. Att det har inte varit så mycket svärdsklonk på den, eh, vad ska man säga, kowloon eh, halvön och Hongkong-ön på, på länge. Utan då är det ju eh, huvudstadskina. kina Alltså Beijing, visserligen, men också olika historiska eh, huvudstäder. Eh, heter Nanking, heter det, eller Nanjing, mm. som var tidigare. Shanghai och så vidare. Eh, så jag tror att om man ska placera en trovärdig sån här svärdklångsberättelse eh, historiskt då blir det lite orent om de snackar kantonesiska. Mm. Så det tror jag är en sak. Och sen tror jag också att eh, om man ska ha folk som verkligen kan slåss med svärd och, och liksom göra volter bakåt medan de tar skådesregi, ja, då är det i fastlandstiden man hittar de här. Alltså alla de hundratusen som inte kommer med i eh, gymnastiklandslaget i sin ja, åldersgrupp, ja, men de får göra sådana här filmer istället. Och så finns en efterfrågan på det. Så jag tror att personalen är säkert eh, kantonesisk, de som mm. håller i kameran. Men skådespelarna och stuntmännen är med ganska stor sannolikhet från fastlandskina. Mm. Men sen upplever jag också att alla de här filmerna nästan har ju, i princip all dialog är ju så här additional recording. Dialog, ja. alltså det upplevs som dubbat. Mm. Men jag tror att den här finns inte med kantonesiskt tal. Nej, det kanske inte gör då. Det är bara en tanke som slog mig. Att det kanske är så att man har anpassat det så också. För jag tycker ofta, och det gäller alla filmer, så stämmer det inte riktigt. Det är inte riktigt i synk med munnens rörelser och det som sägs. Nej, jag tror att man har inte orkat stå där med en bom och försöka få det rätt. Nej, Utan men... här är det visuella som ska vara med på band innan klockan nio. När man ja. hämtar på dagis. Och sen så, du, ja, så åker skådisarna och, och lägger in dialogen sen. Ja, om du nu ens är, en är dem. Ja, <laughs> precis. Mm. Det är The Shaw Brothers kanske. Jajamän. Ja, ja, ja. Vågar du uttala dig någonting om när du föreställer dig att det utspelar sig? Alltså, jag landar ju på 1600-talet eller något. 1600 ja. ja, men det är väl en bra gissning. Eh, det kan mycket väl vara så att ungefär som i den japanska kulturen så, så höll man på med, med ungefär... Liksom liknande grejer i tusen år och sen kom kapitalismen och sen var det klart. Ja, precis. Men jag tror att den kinesiska historien är lite mer alltså, fram och tillbaka. Alltså, den, den teknologiska utvecklingen har ju gått framåt ibland och bakåt ibland och den moraliska utvecklingen har också gått framåt ibland och bakåt ibland. Och så här. Så det är inte alls lika linjärt som den europeiska. Men ja, 1600-tal, varför inte? Jag hade nog kunnat daska till med typ 1200-tal. Mm. Eh, varför inte? Alltså att det är högmedeltid. Bara att de var jävligt mycket bättre på att sy på 1200-talet i Kina än vad man var i Europa. Ja, precis. Den aspekten av det där, alltså komfort och byggnader och kläder och sånt, mm. har väl alltid legat lite i framkant. Ja, i perioder äh. i alla fall. Ja, precis. Sen kom eh, mongolstormen och då liksom nollades och allting. Mm. Mm. Alla män dog, alla kvinnor. Blev med mongolska barn och så vidare. Reboot. Mm, flytta runt det. Ja, och det där spelar ingen roll, det är, man ska ha klart för sig att det finns inga moderniteter här utan det är samurajsvärd och finfina kläder. Ja. Vi har gjort så här till det här avsnittet. Eh, varsitt manus enligt Chambers modell. Plus minus utropstecken, frågetecken. Mm. Ja, det slår mig att det står väl koreograferat här. Alltså både på plus, på minus och på utropstecken på Eh, och Inte på frågetecken, för det är ganska uppenbart att det är väl koreograferat. Det är väl koreograferat, ja. Mm. Striderna är ju supersnygga. Det är inte lika tajt som, typ, Crouching Tiger, Hidden Dragon. Men det är inte långt ifrån. Men det är fan inte det. Nej, och även de här, alltså när den filmen kom till Europa, det var väl 1999 den gick på i Sverige, då var det ju helt outlandish, no pun intended, att folk flög rätt upp i luften fem meter och, och man hade satt vajrar i ryggen och kunde styra folk sådär. Men det gör man ju här också. Det snyggt och, och också. det här är nästan 20 år tidigare mm. och det är inte ett så här, fisklineblänk så långt ögat når utan Nej. det är ja. väldigt transparent. Ja, och, och verkligen. Den här som hoppar ner från sin balkong och mm. steppar ner via sina medarbetare solfjädrar. Skitsnyggt. Ja. Ja, nej, men det, ja, det, är, det är ju genomgående i alla de här Hongkong-filmerna också att fighting-scenerna ser väldigt, väldigt, bra ut. Mm. Alltså det är, det är tryck i dem. Mm. Och det är tempo och det är välklippt och välkoreograferat, för att komma till det. Ja, det är väl det. Det är väl, mm. eller det är väl Mycket väl <laughs> mm. uh, Sen så är det ju, alltså man får inte ont när man ser de här. Nej. Utan det är ju snarare någon sorts... Ja, men här är ju uh, mer det, det koreograferade. Marshall... Balett. Ja men mer dans, absolut. Ja men det, det är bra att du noterar det. För det är faktiskt en skillnad i till exempel den här filmen och Bewitched redan. Mm. För här gör man sak av att det är en konstform som ja. utspelas. Alltså en, en, en där kung fu konstform eller vad man ska kalla det då. Mm. Det är snarare som en dans. För i vissa andra Hongkong-filmer så är det ju samma typ av klippning och tempo och teknik som ligger bakom mm. hur det ser ut. Men det gör det faktiskt ont. För att det är en street fight när någon flyger in. Alltså det ser ut som att folk faktiskt verkligen slår sig. Ja, eller att de blir pepprade av Chow Yun-fat som håller en pistol varje näve och liksom tömmer magasinet tills motståndaren ser ut som en röd schweizerost. Mm. Det är också ont. Ja, precis. Särskilt i slow motion. Ja. Nej, men vi kan ju sammanfatta den här. Human Lanterns, för det är väl dags va? Ja det tycker ja. jag. Med att säga att det är en sån här eh, wusha film mm, men det har väl lärt oss någonting, eller jag ja, i alla fall. Det är alltså kinesisk samuraj-film, mm. Och så är det med skräckinslag. Men skräcken tar väl inte överhanden här utan det är att det är det här. Det är den här sadistiska avbildningen av olika våldshandlingar, mm. framförallt mot kvinnor. Och så råkar männen aldrig lika illa ut, utan då är det mer action våld. Och så är det väldigt tjusigt koreograferat. Och så är det väldigt många statister och alla har skitsnygga så här medeltida kläder på sig. Ja, det här Mondo-inslaget vi pratade om i relation till förra filmen är ju bortblåst här, så det smäller om det. Här är det ju verkligen studio. Fint. Om man nu inte har gått in och liksom filmat av ett eh, bröllop i... Suburban ja, exakt. Shanghai. Mm. Ja, men det känns för mycket studio för att det ska vara så, men jag förstår vad du menar. Ja. Sen så kan jag bara tycka att det är lite intressant det här med, att man får en känsla av att den kulturella förankringen ligger i de här lamporna. Mm. Eller lanternorna, eller The Lanterns. Ja. De, de har ju någon form av kulturell betydelse som inte man riktigt hänger med på. Ja, jag fick faktiskt en sån där kinesisk lanterna i julklapp något år. Och jag försökte skicka iväg den över Göteborg på nyårsafton. Men det gick åt helvete. har den... en sån som skulle... Ja, men man, man tände den och så svävar den iväg. Och sen så stiger den ju bara till stratosfären. Mm. Och sen blir det ännu mer kinesisk plast i något hav. Mm. Ja. Men den kommer ju inte längre än till Landala eller något innan den regnar kul Så det, det blev ett dåligt år då, antar jag. Men det var inte gjort av människoskin heller? Det kanske. vet jag inte. Nej. nej. Ja, nej men där, där finns det någonting som jag tror har större betydelse än vi förstår. Just att han är lampmakare, att han gör de här lamporna av skinn. Alltså de här lanternorna är, fungerar ju bara som lampor också, ser det ut som. Alltså de har ju sådana inne som bara hänger och... Ja, just det. Med så tecken på och sånt där. Ja, alltså det finns nog alla varianter. Ja. De är väl gjorda av rispapper oftast. Mm. Ja, de är jag. väldigt lätta så. Men det är ja. säkert en delikat... Alltså, du behöver öva i fyra generationer innan du kan göra en sån eller något Precis. Och, och sen blir du slängd i fängelse om du gör fel. <laughs> så, så ser verkligheten ut. <laughs> Enligt vissa, ja absolut. Ja, men, och de finns i lite olika sammanhang och så vidare. Men, men det är väl då ett... Ja, som du säger, ett kulturellt inslag som inte riktigt har eh, seglat hit. Nej. Nej. Sen är det ju eh, något som inte har lämnat den kinesiska kulturen, det med att skicka iväg saker som svävar högt över... Ja, precis. Eller? Nej. Det var ju ganska nyligen det. Ja, ja de älskar saker som svävar. Mm. Vi ska lämna den ordinarie delen av det här avsnittet. Och ta oss in i vargtimmens innersta rum. Där ska jag snacka ännu mer skit om fastlandskina. Och, och Thomas ska med de medel som står till bud försöka tygla mig. Nej, men där inne kan jag inte göra det. Nej. Det gör jag bara här. <laughs> det är här. det som är Det är det ni kan betala så lite som 10 kronor per månad för att få höra mer av. Eh, om man känner att man själv inte har en tillräckligt onyanserad bild av fastlandskina så är man välkommen in för att samla tvivelaktiga argument. Ja, vi ska prata om filmerna Seeding of a Ghost och mm. The Boxer's Omen. Mm. Mm. Ingen av dem lika bra som BeWitched från 1981, men en av dem berömmer sig om att vara uppföljare. Ja. Mm. Vi vill tacka dig så mycket för att du har hängt med hela vägen fram hit. Och vi hoppas att du eh, hänger med oss in i Bajtemens innersta rum nu. Om du lika gärna avstår, möjligtvis på grund av goda relationer med Fastlandskina, så rekommenderar vi att du tittar in igen om tre veckor. Då ska vi nämligen riva av ett sånt här definitivt 50 spänn avsnitt under loppis-säsong. Det här sammanfaller då med den enorma utomhusloppisen Majorna-loppisen i Göteborg och vi släpper traditionsenligt detta avsnitt ungefär samma helg. Då blir det mer kinesisk skräckfilm. Det vågar jag nästan lova. Jag vågar nästan lova att det blir någon form av spökhistoria-antologi för barn också. <laughs> ja, det, det får du gärna försäkra mig om att det blir. Det låter ja. utmärkt. Jag lovar min sida att det inte blir någonting från mig på engelska. Nej, det kan ju gå upp. Kan du lova det? Jag kommer inte ha någonting på engelska förutom engelskspråkiga filmer då, naturligtvis. Okej. Okay. Och det kommer bli en hel del 2012 igen antar jag. Ja. Vi får se, det ska bli kul. Ja, cool. vi, vi har inte jagat färdigt än. Nej, så är det ju. Kul, ja. ehm, cool. vi fortsätter bara. Det vi bara kör. Ska vi se om jag kommer ihåg vad tack hej då är på standardkinesiska. Tack är ju... Tjö, tjö. Hej då kan jag fan inte. Nej, jag kan bara inte. ni hao, det är ju hej. Hej hej. Duger ja, det kan du man Ja, jag tycker jag. Okej, okay, då säger vi... Tjö, tjö. Ni hao. good nut